Hej. Jag heter Göran Lundström och jobbar på ABF i Östergötland som chef i länet. Egentligen så skulle jag säga att innan man pratar direkt om banksamarbetet som sådant, så skulle jag vilja mer sätta in det kanske i ett resonerande perspektiv av hur vi har tänkt från ABFs sida. Och det betyder att jag kommer väl att säga en hel del som absolut inte är nytt på något sätt. Och dessutom kanske någon tänker sig, varför har ni inte tänkt på det förut? Ja, man får väl stå där med lång näsa då. Men det är väl tur att man tänker kanske någon gång. Men vi menar alltså så här att knyta allianser och bygga relationer bedömer vi vara viktigt. Och att då försöka tänka kanske lite otraditionellt. Och det har vi försökt att göra och det har visat sig bli väldigt spännande. Och när man stöter på då allianser som kanske inte i första läget man tänker på, så blir man också lite så där aha-upplevelse av att det blir ett win-win på en gång. Och jag har i alla fall tänkt många gånger att den där kan jag inte samarbeta med, för det där har vi ju inte, vi har ju inte samma mål. Och jag tänkte på det nu när du beskriver om det finns en affärsnytta för banken. Egentligen så är jag nöjd om jag vet att det gör det. Hur den ser ut är rätt ointressant. Därför att det inte är målet som är det centrala här, utan det innebär att vi ska tillgodose behov. Och fokuserar man behoven snarare än målen, då kan olika mål så att säga tillgodose samma behov. Och då kan man till och med samarbeta om man är såväl kommersiell som ideell, eller kanske till och med ha skilda ideologier av och till. Och det tycker jag är lite intressant. Vi som jobbar med folkbildning, när vi sätter våra mål, så tar vi ju starkt stöd från då vår historiska uppgift och vår värdegrund. Och vi jobbar ju inte egentligen med någonting annat än människors behov av att kunna hantera förändlighet och att bidra till livslångt lärande och bistå människor i möjligheten att hänga med i utveckling eller att komma ikapp sånt som man har förlorat. Det handlar ju för människor i allmänhet i vardagen om att tillgodose behov, intressen, lösa problem eller vad det kan vara. Och det som ju får ligga liksom i vårt arbete varje dag, det är ju att försöka hitta vägarna till att nå människor på olika sätt. Och motivera och skapa insikter om att man kan påverka sina förutsättningar, överbrygga motstånd och kanske rädsla för det som upplevs nytt och främmande ibland. Och ibland också bidra till insikter om att det inte alltid är så att det är ekonomiskt oöverstigligt, även om man har begränsade resurser. Och när det gäller just digital delaktighet då, så tror vi att, eller jag och vi, att det finns speciella utmaningar. Och jag tycker att Ellens första pass här var oerhört spännande och intressant. Därför att jag tror att det är ungefär den iakttagelse som vi också har gjort. Alltså i för liten, alltså mycket av samhällsdebatten och medias förhållningssätt och andras hantering när det gäller de här frågorna har ju handlat om tekniken, bredband och fibertillgång och datorer med mera. Och i för liten utsträckning om de alla tjänster och som utvecklas, interaktivitetens påverkan och förändrade sociala mönster och sättet att kommunicera med varann och myndigheter, institutioner och vad det nu kan vara. Och vi talar väldigt ofta om det här som ett tekniskt problem, när det ju då själva verket är ett socialt eller ett kommunikativt problem. Eller nytta och nöje om man så vill. Och jag tror att vi i vår verksamhet, i vart fall i ABF, länge och för länge har beskrivit för oss själva att vi måste genomföra mer datautbildning. Och därför så har vi gjort liksom flygblad och affischer efter samma mall som tidigare, med datorer och sladdar som illustration. Och så här, nu måste människor liksom ta del av det här utbudet, för det är jätteviktigt. Och det där har väl fungerat hyggligt delvis. Men satt då i det här perspektivet av samhällsvikt och individmässigt behov, ändå måttligt framgångsrikt. Och vi har då försökt att påverka vårt eget tänkande så tillvida att
Genom att ställa frågan till oss själva, varför hänvisar inte programledare i tv längre till text-tv-sidor efter ett matprogram utan till recept.nu? Och Allsång på Skansen har fått en halvtimme längre sändningstid. Och farmor som älskar det här programmet, hon kan inte se det för den sista halvtimmen går på webben. Sportreporten säger liksom ett resultat och sen resten, tabeller och övriga resultat, det kan ni se på webben. Och varför då har vi tänkt. Ja, så när teknisk utveckling då når en kritisk massa så adopteras den av hela samhällsfunktionsstrukturen. Så att ha den första telefonen är ju måttligt liksom sexigt om man inte har någon att ringa till. Men när alla strängt taget har en telefon och dessutom i fickan så blir liksom jag då snart eller, alltså det blir ett hinder för mig själv förr eller senare. Först ett hinder för andra. Och det här tycker vi då kanske lite allmän gods, vi som nu då har tillgång och kan och vet och så. Medan de som inte gör det då känner sig naturligtvis utestängda. Och problemet stannar ju inte då bara vid telefoni. Utan det vet vi ju allihop här. Alltså, att det handlar om kontakten med barnens, med ungarnas lärare i skolan. Det ska ske via mejl. Vill jag ställa ungen i barnomsorgskö så ska det ske på nätet. Behöver jag fylla in ansökan eller beskriva något för kommunen så ska det ske via internet. Om jag tänker köa för en större lägenhet i mitt bostadsområde så gör jag mig icke besvär om jag inte kan gå in på bostadsbolagets hemsida. Vill jag köpa en konsertbiljett eller en bussbiljett eller en hockeybiljett för den delen så ska jag göra det på nätet. Och dessutom billigare många gånger än på traditionellt sätt, om det ens går. Och tänker jag mig att söka ett nytt eller ett jobb så är det ju Arbetsförmedlingens platsbank på nätet. Och ska jag betala mina räkningar så måste jag gå till Andreas, vill jag på säga, men då ska det ske på internetbanken. Och jag då som jaktledare, när älgavskjutningen ska rapporteras, måste ju gå in på nätet och göra det på viltdata, för det är alldeles nödvändigt. Så våra uppkopplade liv är ju faktiskt inte ett problem med det, utan tvärtom så tycker jag det är en möjlighet och det underlättar på många sätt. Men för de som har tillgång. Och det handlar också om att bemästra det negativa med att vara uppkopplad. Så det är inte bara den positiva aspekten. Utan att minimera risker och tänka på säkerhet och integritet och så vidare. Och för oss har det lett till att starkt fundera över vilka andra aktörer än det vi traditionellt samarbetar med har ett intresse av att samverka i syfte då, att motivera människor som inte redan är digitalt delaktiga. Och vi har identifierat flera som vi vill närma oss. Arbetsförmedling, bostadsföretag, vårdgivare inte minst, Försäkringskassan med flera. Och det är mot den här bakgrunden då som det har varit väldigt logiskt för oss att vända oss till Swedbankkontoren i vårt län. Och för att då vinna deltagare till de så kallade inspirationsföreläsningar och gratiscirklar som vi erbjuder. Och då har vi tänkt med den utgångspunkten att kunna hantera privatekonomi är ju en mycket stark drivkraft för många människor. Och förstärkt om man upplever att det kanske är enklare och billigare med nya verktyg. Och att stå på ett bankkontor som kund och inse att jag förlorar pengar genom sättet jag beter mig på, men inte riktigt veta hur jag ska göra på annat sätt, innebär ju något sannolikt att man lättare kan fångas upp och erbjudas den här kunskapen och känna motivationen för det. Och vi har mött en enormt stor respons från bankens sida. Och vi har tagit fram gemensamt marknadsföringsmaterial, fått utrymme i banklokaler för exponering, tillgång att inspirationsföreläsa för bankpersonalen, förmedlat cirkeldeltagare till fördjupade föreläsningar om internetbanken i bankens lokaler, aktiva rekryteringsinsatser från bankens sida till våra cirklar och så vidare. Och det här är ingen tvekan om att det här Swedbank-samarbetet för oss i ABF har blivit en prototyp för hur man genom samarbetet med en annan aktör som har med människor att göra kopplar samman omedelbart identifierade behov hos olika individer med lösningen på problemet.
Därför att då hanterar man också den här engagemangsfrågan. Och det här har varit oerhört bra, spännande och överraskande på många sätt. Jag har inte alla exakta siffror uppdaterat i huvudet. Jag ska ta ett annat exempel än Andreas här, för vi startade ett samarbete med en fristående sparbank i Vadstena, en liten kommun, rätt liten kommun, för några veckor sedan. Och på 2 veckor så rekryterade personalen i banken 72 deltagare till 9 cirklar internet åt oss i en kommun där vi kanske har haft 3 datacirklar de senaste 5 åren. Imponerande. Ja, och då står jag här som bankrepresentant för Swedbank. Och då när vi startade det här samarbetet så var jag chef i Linköping. Nu är jag kontorschef i Finspång. Vad var det som gjorde att vi tyckte att det här var intressant då? Det var det jag hade tänkt prata om idag. Vi kan ta e-legitimation en annan gång. Jag vet att det finns e-legitimation i våran applikation i alla fall. Man måste starta den på internetbanken, men sen kan man använda den i våran mobilbank. Har jag marknadsfört oss lite också? Det är i alla fall så att våran vision är att vi ska få människor, företag och samhällen att växa. Om samhället mår bra, mår Swedbank bra. De mår alla storbanker bra. Men det är så att vi är en av de bankerna som har flest kunder. Alla är välkomna in till oss. På olika villkor naturligtvis. Vi såg under en ganska lång tid i Linköping att det fanns en del av våra kunder som inte var mottagliga för att prata om internetbanken. De var inte intresserade, de ville inte. Och vi såg det här mest som ett problem för dem. Därför i Östergötland så är det så att man kan inte betala med kontanter på bussen. Man kan inte betala med kontanter när man går till vårdcentralen. Eller tandläkaren. Det går inte. Så vi såg det som att om vi ska kunna få det här lokala samhället, även på Sverigenivå naturligtvis, att växa, så behöver vi se till att de här kunderna i alla fall tackar nej av rätt anledning. Och då kom ABF till oss med en oerhört bra idé. För vi insåg att vi hade inte resurser att lära kunden att första gången sätta på datorn eller när han hade satt på datorn dubbelklicka på Explorer, skriva www. Vi kunde hjälpa kunden när den hade tagit sig över den pucken och ville skaffa sig internetbanken. Där kunde vi komma in. Och då kom ABF som en räddande ängel till oss. Så vi varit väldigt engagerade. Vi sa det självklart får ni skylta upp i våra lokaler. Och det har ju fallit väl, väldigt väl ut. Både för ABF, för oss och för kunder som har kommit till oss på bankkontoret. Tack så mycket. De har blivit nöjdare. Det gör också att vårt mål är ju att våra kunder ska ha en sund och hållbar ekonomi. Om kunderna har en sund och hållbar ekonomi så får ju banken det bättre. De blir nöjdare, de kan förverkliga sina drömmar och vi kan genom att använda vår rådgivning förhoppningsvis hjälpa till att få kunden att ha en mer sund och hållbar ekonomi. Sen är vi också ISO 14001 certifierade. Det är en miljöcertifiering. Och det gör att vi behöver, genom att påverka våra kunder, minska miljöpåverkan i samhället. Annars förlorar vi vårt certifikat. Och det här är en väldigt bra insats för att minska miljöpåverkan. Vi har fallit väldigt väl ut. Vi känner att vi är inte ända framme. Vi har inte gjort tillräckligt för att människor ska kunna få en sund och hållbar ekonomi. Men tillsammans med ABF har vi tagit ett viktigt steg på vägen. Och naturligtvis fortsätter det samarbetet.
även på andra områden kan vi säga. Troligen. Mm. Det är liksom vår lilla sån här fantastiska devis. Det är 1+1 blir flera digitalt delaktiga skulle man kunna säga. Mm. Tack så jättemycket. En applåd. Mm. Jag förmodar att det finns många frågor från publiken. Gör det? Annars så kan jag börja med en. Det här låter ju fantastiskt inspirerande och som om ni verkligen har hittat win-win-situationer. Men vad har varit knepigast med det här samarbetet, tycker ni? Alltså för mig var det inte knepigt någonting med samarbetet. Alltså. Mm. Det var ju att komma på det och det gjorde ju ni. Det var det som var knepigt, tyckte jag. Ja. Ja, dessutom är det ett problem att vara chef. Jag skulle behöva prata med några medarbetare som har hållit på liksom i vardagen. Man hamnar på lite distans. Men vi upplever egentligen inte att det har varit några problem. Utan det är snarare på interna problem. Mm. Alltså att klara ut logistiken och att samla upp folk och sätta dem i cirklar och få igång verksamheten. Därför att det liksom har blivit ett sånt stort flöde. Va? Mm. Alltså, vi är ju inte riktigt van vid det inflödet av verksamhet. Sen har vi ju dessutom jobbat väldigt mycket med mobiliteten. Så vi har ju köpt på oss oerhört mycket bärbara datorer. Mm. Så vi går ut med rullväskor nu på morgonen med mobila datastudios med uppkoppling. Så att en del cirklar håller vi ju hemma vid köksbordet hos folk nu. Va? Innebär det här att att ni har fått en växande verksamhet i andra ämnen också? Ja. Mm. Men främst artnära. Man vill gå vidare och läsa släktforska eller Photoshop eller alltså sånt som är kopplat till användning av datorn och nätet. Mm. För att fråga, som jag inte har folkbildningsbakgrund riktigt förstår hur ni jobbar, men helt plötsligt så får ni en väldigt stor efterfrågan på den här typen av cirklar. Har ni egna resurser för att hantera det? Cirkelledare och sånt? Ja, det är ju där nålsögat är naturligtvis. Nu skulle jag kunna ta en riktig friskus här. Vi har ju sökt pengar ur internetfonden 2 år i rad men fått avslag, så att vi hade kunnat göra mer kanske. Då ska vi se, där har vi en fråga. Jag som ville prata, och det är ju precis den frågan. Vi folkbildare, jag kommer från Skarpnäcks folkhögskola, vill veta på vilket sätt det här finansierades. Hur många människor nådde man och hur ska man göra? Var det banken som betalade eller var det deltagarna som betalade? Och det här vill vi jobba med. Det här är det vi vill göra. Hur ska vi få det här? För mig är samverkan. Det betyder att någon annan går in och betalar förutom skattebetalare. Förutom det statliga bidraget till folkbildningen. Hur går det till? Det är ju det som vi behöver veta. Alltså det jag kan säga att vi har bidragit med rent finansiellt då, det är ju det att vi har använt personella resurser för de kursdeltagarna som har varit intresserade av att använda våran internetbank och skaffa våran internetbank. Och vi hjälpte till att via Sparbankstiftelsen Alfa skänka en liten peng till att köpa upp datorer. Sparbankstiftelsen Alfa är en stor ägare till Swedbank. Då. Annars är det ju traditionellt så att vi jobbar ju med de system som är tillgängliga för oss i studieförbunden. Det är statsbidrag, det är kommunbidrag. Sen är det ju så att man kan ju alltid göra kalkyler. Här gör vi då 12 studietimmar kostnadsfritt. Men 60-70% av de som går de här studiecirklarna går ju vidare sen i en cirkel och betalar en avgift på en 7-800 för att gå en Photoshop-cirkel. Där har du ju liksom ekvationen så att säga. Där blir det ju ett affärstänk, va? Men det har ju varit väldigt, tycker jag, spännande på det sättet att ni har skapat den här rekryteringsmöjligheten med de fria cirklarna. Mm. Visst, så är det. Men vi har fler frågor. Okej, förlåt. Solveig Grönstedt, Seniornet Kungsholmen. Det här med banker är ju väldigt stor nytta med datorer. Själv är jag kassör i flera föreningar och eget företag och har 7 olika banker. Och undrar varför det är så mycket olikheter med de här. En annan fråga är just i samband med seniorer.
vilken bank ska man rekommendera så att det blir så enkelt som möjligt? Jag kommer att lyssna med henne där nere, vilken bank. Det är, inte Swedbank som är den enklaste av mina 7 banker. Okej. Det var ju tråkigt att du blev så. Och sedan var det ytterligare det här med surfplatta. Stämmer det att på surfplattor det går att göra bankärenden med er både på iPad och Androider? E-legitimation. Ja. Och det går att ha e-legitimation? Fråga. Gör han det? Ja. Du menar bankärendena, det är ju inga problem. Men vi har pratat om surfplatta nu. Ja, det här är väl en surfplatta? Nej, det är en... iPad eller Galaxy till exempel, Android alltså. Man kan göra det via mobilbanken om jag säger så, ja. Och den kan du gå in på. Och den kan du använda på surfplatta. På surfplatta också, ja. Man kan göra det på, ja, du måste skaffa det på internetbanken. Men det var 3 olika frågor, va? Ja. Första frågan, om jag kommer ihåg den rätt, det var att du hade många olika banker, ja. Och att personnummer ska vara 10 eller 12 siffror, och det ska stå på dosan att bli 1 eller 2, vilket man ska börja, det är olika. Och ibland står inte instruktionen, utan man måste plocka fram ett papper. Mm. Och varför är det olika, är frågan egentligen. Ja, den enkla sanningen på det är ju att det är olika företag. Alltså, så enkelt är det. Vi är inte institutioner. Det ser inte exakt likadant ut när du går in till ICA eller Coop eller Willys. Vi är inte lika. Vi är olika så lika företag. Att jag drar mitt kort och skriver min kod där. Mer komplicerat är det inte när jag går till olika affärer. Nej, fast där är det ju Visa eller Mastercard eller något annat företag som har skapat den lösningen. Och det är faktiskt olika, så att på vissa banker får du välja din kod på kortet, andra får du inte göra det. Så det är också olika. Och det är, i grunden är vi ju olika företag, och det är jättetråkigt om du tycker det, för vi hörde ju det här med att det var krångligt med dosan, och vi har ju faktiskt en stor dosa. Mm. Tack. Så. Yes. Så det finns de som kanske då, som du inte tycker att vi är mest enkla, men det är ju våra värderingar. Vi ska vara enkla, öppna och omtänksamma. Och därför har vi jobbat fram de lösningarna som vi tror att kunderna behöver för att uppleva oss som enkla. Sen är det jättetråkigt om du upplever det, men det finns i alla fall någon annan som tycker så. Så det är ju en åsikt som är olika. Sen kommer jag till den tredje frågan. Det var det med iPad, ja. Okej. Jag är inte expertkunskap på surfplatta. Har tyvärr ingen själv. Men på iPhone och Android ska det funka. Och då borde det funka på surfplattan, eftersom det är så att man använder samma tekniska lösning. Det vill säga mobilbanken. Jag kan bara svara för Swedbank, inte för andra banker. Ja. Då har vi en fråga här från Lilian. Jag vill bara upplysa om att ABF har ju samarbetspartners. Och bland annat är SeniorNet Sweden, som har över 50 lokalklubbar, har ofta ABF som samarbetspartner. Det vill säga, vi arbetar ideellt och vi håller då kurser för ABF och de som vill lära sig att hantera datorn. Och det finns väl fler intressenter som går in, eller hur, på ABF och hjälper till. Ja, jag måste ju i renlighetens namn säga att det finns fler studieförbund också. Ja, vi använder fler studieförbund också. Men på väldigt många små orter så är det ABF som finns, och då samarbetar vi. Vi samarbetar med det studieförbund som finns. Men huvudsaken är att vi arbetar ideellt och vi försöker hjälpa till att sprida den här digitala kunskapen. Tack. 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 Lilian. Och nu har Marianne sagt det mesta. Jag är Lilian Källemark. Jag är ordförande för SeniorNet Sweden. Jag skulle ställa frågan just för att Swedbank använder ABF. Och tänkte fråga, har ABF monopol på er utbildning när det gäller internet? Absolut inte. För absolut att det kan vara svårt. Det kan faktiskt vara svårt på en del orter i landet. Eftersom vi då har över 50 klubbar ute, så vet jag en del
klubbar har jättestora bekymmer att få hjälp av banker överhuvudtaget och Swedbank i all synnerhet. Därför att nej, det är ABF som sköter det här. Okej. Okay. Det var ju tråkigt. Vi har, jag är även ansvarig för ett litet kontor i Skärblacka då, som är en liten, ett litet samhälle mellan Finspång och Linköping och Norrköping. Och där har vi ju, ni varit ute vet jag, vid tillfälle. Man har kommit ut med själva datorerna och sådär. Och sen om man är intresserad av att komma till oss, nu kan jag ju bara svara för Linköping, Finspång och Skärblacka, så anordnar ju vi träffar på morgonen där man går igenom själva internetbanken. Och om man vill sen ansluta sig till den så gör vi det efter det mötet. Jag hade aldrig tänkt på frågeställningen på det sättet om Swedbank använder bara ABF. Jag tänkte mig snarare ABF använder i det här fallet Swedbank. Ja. Men det är så att på en del orter där det inte är så stor organisation, varken ABF eller något annat, då är, anser jag överhuvudtaget många studieförbund att Seniornet är en konkurrent. Men det är vi inte. Därför att vi ägnar oss åt de där som inte räknas, som är fyllda 76 eller 75. Mm. Som pratades om med Olle Finn då. Nej, men vi är många äldre, lärare äldre, och vi är från 50-55 till 100. Vi har ju faktiskt samarbete i Skärblacka, om du inte visste det. Nej. Tack. Fanns det en till fråga här? Vinkaste. Får jag bara säga det vore ju hemskt synd om vi skulle hamna i någon diskussion någonstans i de här sammanhangen om vi konkurrerar med varandra. För behoven är ju så gigantiska, ja, så det är väl snarare så att alla komplement behövs. Jaha, jag är sekreterare i en av de här 50 klubbarna i Botkyrka, Seniornet Botkyrka. Och jag är faktiskt 74 år. Mm. Men jag räknar mig att tillhöra den här gruppen som kan tillföra någonting där äldre hjälper äldre att komma åt den här komplicerade kunskapen som vi gör så enkelt som möjligt. Och vi har en fantastiskt stor verksamhet. Vi har också egentligen jobbar vi som ABFs förlängda arm på ett sätt, för att vi rapporterar in våra kurser. Vi har en datasal i ett seniorhus som vi hyr tillsammans med PRO och SPF. Så vi samverkar väldigt bra med pensionärsföreningarna. Men vi är ju så att säga frivilliga krafter. Och vi tycker att det här Digidel ligger helt i linje med vad vi har jobbat med under många, många år. Och vi ser en fantastisk potential att utveckla det här. Och vi har suttit tillsammans med kommunen och alla föreningarna av betydelse i kommunen kring samma bord och försöker hitta en väg att skapa lite stunds i den här kampanjen inom våran kommun. Och ja, vad som vore intressant är ju att vi tar ju en viss avgift, men det är ju väldigt billigt eftersom vi har cirka 40 handledare som jobbar frivilligt, gratis. Men vi tar ju ändå en avgift. Kanske man ska söka pengar. Kanske vi har bättre framgång än vad Göran hade. Good luck. Och köra gratis utbildning helt och hållet till de här som står utanför. Så det är egentligen, vi kanske kommer in med en ansökan. Men jag tycker att det är så intressant bland de här 50 klubbarna runt om i Sverige. Så har vi skapat en viss profil. Vi jobbar lite olika runt om i landet. Men här har vi fått mycket bra tips genom Göran hur vi ska gå vidare för våran del här. Ja, det var, ni behöver inte svara på ansökan om pengarna idag. Om jag får fortsätta här och först tacka er så hjärtligt för det här väldigt inspirerande samarbetet som ni har. Som jag tror också är förebildligt för många, och vi hoppas se många liknande projekt. Så stort tack för det. Varsågod. Tack så mycket. Lite choklad. Tack så mycket. Tack så bra.